Vintern hade sänkt sin vita skrud över staden och höll den i ett iskallt grepp. Långt ner under de snötäckta takåsarna pågick den årliga julhandeln. Men vad stadsborna inte visste var att Madame Bovén, klappsnapparnas ledare, just var i färd att planera århundradets kupp och att hon kommit över ritningar till det stora varuhuset där en viss tomte var det stora dragplåstret. Och på så vis så blev Rudolf allas hjälte, för han kunde lysa vägen för tomteslädens färd i mörkret. Snipp, snapp, snu, så var denna julesaga slut. Hur som helst, nu är det så här, förstår ni, att tomten ska läsa en sista saga. Sen måste tomten gå, för det är så att tomten ska själv köpa sig en liten julgran. Ja, nu ska vi se. En skattkarta, den sagan vill jag höra. Nej, du! Eller, nej, nej, förresten. Nu är det så här att tomten har kommit på att tomtens bok behöver ses över lite grann. Så nu får ni gå hem. Lilla Marsha. Jag har tagit tomtens sagabok. Ja, nej, men ge hit den. Det här är tomtens. Men det är tomten förstås. Det här, snälla låra, lilla boll. Det här är tomtens. Det här är tomtens bok. Det är inte som Lönnroth tror. Jag kan förklara. Stora stygga vargen. Och de tre små grisarna. Oh, jag älskar den sagan som liten. Oh, kan du inte sakna barndomens glada dag? Ibland, va? Nu blir man offentligt förnedrad. Det tog klantskallarna Jönsson och Jansson en timme att upptäcka att det var jag under kostymen. Ja, är ni riktigt snälla barn och vill ha julklappar i år? Ja. Ja, då är det så här. I fortsättningen då så måste ni låta tomtens bok vara. Direktörskans kassavalv. Vad är pappa med granen? Han borde vara hemma nu. Oroa sig inte. Då skulle du köpa stans finaste. Det kan nog ta lite tid. Och Charlie, ska hon lämnas själv här? Bara barnen tar allt. Flickan kommer med mig. Och det skulle hon gjort för länge sedan. Hon får det mycket bättre på barnhemmet. Slipper tjuvar och banditer. Men vad är det ni säger? Det är för hennes eget bästa. Var är flickan? Låt mig få tala vid henne först. Om vi får själva en liten stund innan vi måste gå. Snälla poliskonstapeln. Och goda frun. Ja, ja. Ni får 2 minuter. Polisen har tagit Kurre för en kupp emot varuhuset. Själv så är jag anklagad för att vara inblandad. Ja, mormin, hon skulle vrida sig i graven. Om hon var död. Så, flickebarn, nu. Så. Det kommer lösa sig till det bästa, ska du se. Jo då.
Nu, om det nu verkligen är så att... att Kurre har fått ett återfall... så kanske du får det bättre utan honom, kära barn. Ja, men inte ska du väl bo med en tjuv heller. Jag lovar dig. Så fort jag släpps från polishuset så ska jag göra allt för att få vårdnaden om dig. Ja, om du nu vill ha mig. Då är inte mycket bättre än Kurre, ja. Eftersom jag gick på hans lögner. Ja, vi är klara. Tänka sig, Kurre. Min egen hushållsfestman. En klappsnappare. Klappsnappare? Ja, men spela inte dum. Du är den vässlelika anonyme klappsnapparen som inget vittnesmål lyckades sätta fingret på. Hur mår madame nu för tiden? Men jag är ingen klappsnappare längre. Jag har hoppat av. Ja, det påstod jag det också. Men jag är inte lika lättlurad. En gång klappsnappare, alltid en klappsnappare. Men jag satte visst stopp för era planer. Ja, då var artighetsfrasen avklarade. Min första fråga blir således... är Gärda inblandad? Gärda? Absolut inte, kommissarien. Det svär jag på. En mer samvetsgrann människa finns inte. Men jag måste få veta, lilla Charlie, min dotter, vem tar hand om henne nu? Klappsnapparungen? Ja, för det första, hon kommer placeras på barnhem. Och för det andra, hon är inte din dotter. Enligt registret är hennes far en ökänd bedragare, en viss Smit-Olle. Smit-Olle? Han uppvaktade Anna samtidigt som jag. Nej, men det förklarar saken. Jag har räknat ut hur det hänger ihop. Smit-Olle tog aldrig hand om flickan. Det gjorde mammans moster. Och när hon i sin tur dog, fanns bara Smit-Olle kvar. Men istället för att ta sin faderliga plikt, stal han gammelmostens pengar och emigrerade till Amerika. Och ungen skickade han till dig, eftersom han visste att du kunde tro att du verkligen var hennes pappa. Är jag inte... är jag inte hennes pappa? Ja. Nå. Ja, kommissariens piga är här. Hon ville hämta sina tillhörigheter. Ja, det är försorgligt. Släpp in henne. Jag kom bara hit för att hämta mina pinaler och be om ursäkt. Gärda kan vara glad att hon själv inte hamnade bakom galler med en sån fästman. Men som Gärda själv förstår är hon inte längre misstänkt för någon inblandning. Kommissarien ska ha tack för det. Ja, en lätt. Känslorna drar iväg med en. Nu får hon betala för det. Jag förstår att jag inte kan... arbeta hos kommissarien längre. Och belöningen Gärda fick för madame Bovens gripande kommer att konfiskeras. Men kommissarien, jag kom också hit för att...
fråga om någonting viktigare. Viktigare än allt annat. Det gäller flickan. Flickan? Lilla Charlie. Barnavårdsnämnden, de tycker inte att jag är god nog för att få vårdnaden om henne. Kan inte kommissarien lägga in ett gott ord för mig? Nej. Men inte av elakhet mot Gärda, utan i omtanke om barnet. Om hon stannar med dig så blir du det enda hon har. Hennes far är bedragare i Amerika och den där Kurre sitter ju inspärrad. Men det förstår väl Gärda själv, att hon får det bättre på barnhemmet. Då kan hon adopteras av en ordentlig familj. Få en riktig mor som kan ta hand om henne. Se till att hon inte hamnar i fler fördärvliga miljöer som hos klappsnapparna. Men det här är ju hennes chans till ett bättre liv. Kan Gärda inte se det? Men snälla rara. Snälla rara kommissarien. Ja. Han kanske har rätt. Flickan behöver en riktig mor. Ja. Då får han tacka för den här tiden. Mm. Det är jag som ska tacka. Jo, det var en sak till. Kan jag ge den här till Kurre? För själv vill jag inte se den uslingen mer.